Hej, jag heter Per Anders Olsson och jag vill ge er ett smakprov ur min bok. Den här boken, Ett år med Bachs kyrkokantater. Jag tänkte läsa vad jag har skrivit om två satser i Bachs kantat för påskdagen. Jag hoppas att den här boken kan användas som följeslagare under lyssning av musiken. För att vi ska också här lyssna på Bachs musik. Och den inspelning jag har valt är Nikolaus Arnoncourts inspelning från 1970-talet. I min bok och i den texten jag kommer läsa så kommer jag nämna två experter. Den ena är då Alfred Dürr, den tyske Bach-kännaren. Och den andra är Julian Mincham från Australien. De engelska citaten kommer ni att få höra med talsyntes. Och det är därför att ni ska slippa mitt dåliga uttal, helt enkelt. Påskdagen. Der Himmel lacht, die Erde jubiliert. Och det är nummer 31 i Bachs verksförteckning. Påskdagen 21 april 1715 lästes i Weimars kyrkor Markus evangeliets berättelse om Jesus uppståndelse. Kvinnorna som kommit till graven för att smörja kroppen med kryddor finner att stenen är bortrullad. En ung man i lång vit dräkt säger åt dem att Jesus har uppstått. Han är inte här. Kantaten Der Himmel lacht, die Erde jubiliert är en predikan över dessa bibelord. Jesus seger över döden blir också den kristnes. Librettisten var Salomon Frank. Avslutningskoralen är sista versen i Nikolas Hermans hymn Wenn mein Stündlein vorhanden ist. Som konsertmeister i Weimars hertighov hade Bach i drygt ett år haft som uppgift att framföra en kantat per månad i slottskapellet. Påskdagskantaten BWV 31 krävde emellertid så många musiker att det enligt John Eliot Gardner inte fick plats i slottskapellets galleri. Gardner tror därför att kantaten istället framfördes i stadskyrkan Sankt Peter und Paul. Där fanns säkert plats för musikerna och rymd för den rika musiken. Tre trumpeter, timpani, tre åbåer, en taj, en fagott, två violiner, två violor, två violoncelli och generalbas. Vokalmusiken är skriven för tre solister, bas, tenor och sopran och en femstämmig kör. Kantaten inleds med en sonata, ett instrumentalt stycke som vi hörde lite grann av här i början. Och den har beskrivits som
hög, extrovert och full av glädje. Och jag fortsätter nu att läsa om kantatens andra sats. Samma extroverta, festliga karaktär har det följande körstycket. Himlen skrattar och jorden jublar över den grav som öppnats i henne. På svenska. Hör himlens skratt. Hör jorden saluterar allting hon gömt djupt i sitt bröst. Vid liv är Gud. Den högste triumferar och är från dödens fjättrar löst. Han sökte Rom som graven giver. Den heligaste stoft ej bliver. Det är som om ett altarskåp plötsligt slås upp och en triumferande himmel visar sig för oss. Der Himmel lacht, sjunger alla stämmorna med pukor och trumpeter. Varpå de två sopranstämmorna börjar flyga omkring tillsammans som skrattande keruber mellan de unisona glädjeutbrotten. De får sällskap av de lägre stämmornas jordiska jubel och de fem stämmorna inleder sin kontrapunkt. Målningens stökiga myller är bedårande. Minsham skriver träffande. The chorus is ebullient and energetic, but somewhat wayward in structure, a strong indication of its being an early work. De sista raderna om gravens ro och den heligaste som inte kan förmultna sjungs först i adagio, som om ett mörker skymtas i det nedre regionen av altarmålningen. Men snart är keruberna på väg upp i skyn igen och återvänder till Allegro. Satsen avslutas med en koda. Trumpeten och violinen dansar med varandra, skriver Minsham. Kanske som en bild av föreningen mellan Kristus och själen. Thank you.
Kantatens hjärta är enligt mig den vackra arien Letzte Stunde, Brich herein. Sopranen vaggar sig till ro. Låt den sista timmen bryta in. På svenska. Sista timme, släpp mig fri. Slut så mina ögon båda. Låt mig Jesus glädjeglans och hans klara ljus få skåda. Låt mig så som änglar bli. Sista timme, släpp mig fri. Lugn som en vaggvisa spelas oboens ritornello med ekofraser. Forte piano, forte piano. Satsen kan beskrivas som en trio för röst. Oboe d'amore obbligato och continuo. Bach låter två stråkstämmor väva in melodin från den avslutande koralen i arien. Denna melodi genomsyras enligt Minchan av en känsla av gravitas. Där den spelas på violinens och violans låga strängar. Han fortsätter. Its entries are unpredictable, tending not to coincide with the phrases of the upper two melodies, and in this sense its impact seems partly subliminal. The words of the verse to be used for the final movement fully reinforce those of the sopranos in this. Bach may have assumed that the congregation would have had them in mind, thus creating a deeper, more profound and intertwined texture of meaning. Även Dürr skriver om hur Bach låter stråkarnas låga koralmelodi tillsammans med sopranstämmans höga tonhöjd skapa en mystisk, utomvärldslig atmosfär.
information om min bok kan ni hitta här nere i texten. Och till er som eventuellt vill sälja boken i butik så kommer jag gärna och berätta om boken. Ungefär på det här sättet som jag gjort här. Alltså varvar läsning med musik.